Du, har du extra nyckeln? Till... Nej, inte dig. Ja, vad har du gjort av din? Jimmy bor hos sina föräldrar, fast han får inte ha någon egen nyckel. Anders har allt det där som Jimmy inte har. Vad glor ni på? Har ni inte sett en människa? Jo, jag har sett många. Asså? Misha kom till Sverige på 70-talet för att arbeta. Sebastian, svara! Lämna försiktigheten bakom dig och sök äventyret.